Ja, Gunnar. Jag läste det redan igår. Ser jättefint ut. Nej då, jag har inga som helst invändningar. Nej. Nej, det där med avtal, det kan du verkligen. Ja, självklart. Ja, absolut kan du massa andra saker också. Men det där är du verkligen fin på. Nej, jag har skrivit ut och skrivit under det så att jag har det här i min hand. Ja. Så att det är bara att komma förbi och hämta det. Mm, just det. Och Gunnar, gå försiktigt. Nej, det var bara ett litet skämt. Du vet, man säger så här, kör försiktigt, och jag vet att du promenerar väldigt mycket. Absolut inte att det skulle vara någon anspelan på din höga ålder. Nej, nej, nej. Nej, det var ingen antydan om någon slags skröplighet. Inte på något sätt. Nej, okej, det kanske inte var så kul. Ja, ja, hej i alla fall. Hej. Vilken humor. Morfar eller du? Kära Frida, pappas lilla älskningsgris. Idag kan du få vara precis hur spyd du vill. För idag är det pappas första lediga dag sen jag blev vald. Sen du inte blev vald, menar du? Read my lips. Leende. Theo Lindgren påminner om att de där utredarna är här idag. De är där nere. Vadå för utredare? Jo, men Datainspektionen och skulle gå igenom datorer och titta efter program utan licens. Okej, vad är det då? Ja, ja, de får gärna komma hit. Här har vi inte ett piratkopierat program så långt ögat når. Jag säger som partiet, ärlighet vara längst. Fast bara inte ta för lång tid. För att det mest ansvarsfulla jag tänker göra idag är att ta itu med mitt lilla korsord. Vad ska du? Nej, jag ska bara printa ut det grej som Gunnar skickade. Jag vill gärna kasta ett jätteöga på det. För att du har sagt att du redan har läst det? Ja, lite åt det hållet, ja. Och att du tyckte det var bra? Ja, jättebra faktiskt. Han litar på mig, herregud. Jag litar på Gunnar också. Ja, okej. Okay. Jag litar på Gunnar i alla fall. Det är klart att Gunnar måste fråga mig om råd ibland. Det säger sig självt. Jag menar, även om han är en man som kan kolossalt mycket så är det väl frågor där han har halkat efter. Och samhället går ju framåt i svindlande fart. Själv tycker jag att det är väldigt viktigt att man ligger verkligen i framkant. Rosén. Erik Antonsson. Ja. Och det här är Leonard Krantz. Ja, just det. Vi är här för att gå igenom alla era datorer, diskar och andra lagringsmedia. Ja. Det betyder att vi behöver tillgång till alla rum samt att vi skulle uppskatta om vi får jobba i enskildhet. Ja, visst. Självklart. Absolut. Bara, det är bara att känna er som hemma. Ja, inte så hemma så att ni sitter här och äter sill och dricker snaps på måndag. Varför skulle vi göra det? Nej, det var mer ett litet skämt, för att lätta upp så där. Men visst, ett litet ögonblick bara, så ska jag bara. Vi har stängt ner servern. Vad har ni? Servern är nere för att vi ska kunna jobba ostört. Nej, men det kan ni väl inte göra? Herregud, det här är ju en demokratifråga. Jag menar, jag måste kunna ta mina mejl. Det här är en arbetsplats med mejl och sådana saker. Ja, det är därför vi är här en lördag. Det var ni som bad om det. Vem bad om vad? Förlåt mig. Precis, just det. Det var det vi bad om. Exakt, jag ser väl det, ja. Just det, här är min handstil och allting. Så att jag... Nej, man får vara noga med vad man släpper in för katter. Just det. Nej, men då så. Då är det bara och... Sätta tänderna i mjukvaran, som vi brukar säga. Varsågoda. Frida, är du ute på nätet? Mm. Vad konstigt. De har stängt servern där nere. Ja, jag märkte det. Så jag loggar in på någons öppna. Jaha, vad smart. Kan jag förlåna den där en sekund? För jag måste ta hem ett dokument. Det som du redan har läst. Mm. Var är webbläsaren här? Jag känner inte igen mig. Men jag köpte den nu. Där. Okej, tack. Hur hade du råd med det förresten då? Ja, det var billig. Bara 2000. Ja, där ser man.
Frida, förresten, jag tror inte vi ska prata om att du är ute och surfar på andras nät. Jag vet inte, men jag tror inte man får det faktiskt. Så har du 2000 kronor? Ja, och det är Office och Photoshop och allting. Jogge kommer att ta pengarna sen. Kan jag låna 2000 förresten? Men älskade Frida, inte tror du man kan köpa en ny dator för 2000 kronor? Vad konstigt att jag fick det då. Ja, det var väldigt konstigt. Men älskling, förstår du inte att den här är stulen? Nej, han köpte fel modell bara. Fel modell? Jo. Med avklippt låsvajer och allting, va? Men man tappar bort nycklarna. Frida, ibland tror jag faktiskt att du är fel navlad. Herregud. Nej, den här får du lämna tillbaka. Har du inte läst våra motioner om brott mot egendom? Nej. Nej. Då tycker jag du ska ta på mina Jan-Erik att han skriver ut en kopia. Så får du lära dig det här. Ja, vad ska jag skriva ut det här någonstans då? Ja, kanske på den där skrivaren som du tyckte var så bra att inte köpa för det fanns så många nere på kansliet. Där hade jag 100% rätt. Pappa! Frida, där nere sitter det folk från IT-enheten. Och här har du en dator som är så olaglig som en... Jag vet inte vad, den är olaglig eller något som är lagligt helt enkelt. Jag vill fan inte ha stöldgods här hemma. Folk kan ju tro att det är Miljöpartiet. Pappa är här nu, han är på kontoret. Vad bra. Säg att jag kommer om 2 minuter. Men är inte det där Fridas dator? Jo, rent juridiskt nej. Alltså, jag ska bara skriva ut en grej och sen ska den iväg. Herregud, man vänder ryggen 2 sekunder så kommer de hem med Stu. Känner du? Annars? Stu? Ett studielån som är fullt skyhögt, herregud. Det är inte roligt. De kan väl göra som andra barn. De kan väl sälja för alla ner i tunnelbanan eller någonting sånt där. Det är väl det minsta man kan begära. Går det bra för dig? Vad sa du? Hur mår du? Jo, jättefint. Lite stel i nacken bara, men annars är det bra. Så att, ja, har du hittat något olagligt? Vad håller du på med? Va? Älskling, Fridas dator är stulen. Vi kan få fängelse. Är det stulen? Ja, men du, vi får ju gå till polisen. Men det går inte, älskling. Gunnars avtal ligger ju här. Men har du inte gjort det här? Pappa ska ju med ett plan. Jag kan väl inte lämna tillbaka ett underskrivet papper som inte är utprintat? Nej, nu gör du så att du går bara in och så berättar du precis som du. Nej, absolut. Ja, men det vet väl vad vi alltid säger. Ärlighet varar längst. I vissa fall, absolut. Theo. Men nu gör jag det på en gång, som sagt. Tjena Gunnar! Tjena, tjena. Jo, det är så här att... Du har tagit ner ett av mina porträtt, säger jag. Ja, du märker det, ja. Det blev ju mycket ljusare och lättare och luftigare på sätt och vis. Jag tyckte det ena, så att säga, skymde det andra. Så att, vad har du gjort av det? Det är på ett ställe där så att säga, flera kan se det, så att jag tyckte det var orättvist att bara jag skulle få njuta av det. Var då? På toaletten? Ja. Då så, jag har det pappret. Ja, tack, Cementar. Ja, exakt. Det är nämligen så här att jag tycker att ärlighet vara längst. Och det har väl varit lite på sätt och vis en ledstjärna för vårt parti. Och jag tycker det är mycket viktigt att... Du har inte läst alltså? Jo, absolut, exakt. Det har jag visst det. Men jag har det inte precis här. Utan vadå? Ja, det är där uppe. Jag har läst det igen. Jag tycker det är ett bra... Det är en av de bästa papper jag har läst faktiskt. Jag vill vara ärlig och säga det, Gunnar. Så att, men jag skulle kunna kila upp och hämta det faktiskt. Raska på. Ja, just det. Det gör jag. Hur gick det? Jättebra, jag sa det precis rakt av, precis som det var. Så att ärlighet vara längst, du har absolut rätt. Det var inte så svårt. Nej då, det tycker jag bara. Tack. Jag är stolt över dig. Just det. Jag måste bara kila och göra mig om den här. Hej. Thank you.
det står ju där. Kom igen nu för fan. För 2000-talet. Vad civilingenjör för att det här ska fungera? Fan också. Kan det aldrig funka? Tänk om det kunde fungera någon endaste gång. Tänk om livet kunde vara lite lätt för en endaste gång. Ja, men då ringer jag dig lite senare. Jajamensan. Tack så bra. Hej och tack. Högtalande telefon. Den här inventarielistan som ni mejlar över, gäller den fortfarande? Jajamensan, visst gör den det. Så inga nya datorer har tillkommit som vi inte känner till? Nej. Utan det är precis som vi har sagt. Så att det är inga problem. Och du, någon natt? Nej? Nej, men har du sett här? Vad är det här för någonting då? Just du. Det var lite märkligt. Den här har jag faktiskt aldrig sett. Men det här kommer ifrån då? Det är väl någon som har hittat på gatan, tänker jag. Den här låsvajen. Är den avklippt? Nej, det tror jag inte, va? Det här är väl någon slags utsmyckning, kan jag tänka mig. Utsmyckning? Ja, alltså någon slags, vad ska vi säga, piercing för dataapparater. Ja, du vet, ungarna, de piercar ju överallt. Det är läppar och det är näsborrar och det är, jag vet inte vad. Det är väl sånt där ungdomligt uppror. Ja, du kommer själv ihåg när man hade hög musik och långt hår. Jag har aldrig haft långt hår. Nej. Precis. Nej, men hörru du, den här ska jag väl ner där den hör hemma i trottoaren. Så att jag tror jag kilar ner med den. Hej på så. Stulan? Jag vet inte, men något märkligt är det. Jag tror han försökte gömma den för mig. Och den står inte med på listan. Jag går och pratar med honom. Pappa, jag satt i telefon! Ja, det struntar jag fullkomligt i. Det här är ditt fel. Nu får du faktiskt hjälpa pappa att lösa det här. Din dator som egentligen inte är din och egentligen inte har varit här överhuvudtaget vill plötsligt ha en drivrutin. Varför? När två maskiner ska prata med varandra så behöver de ett språk som båda förstår. Och du vill inte att jag ska förklara, du vill att jag ska fixa. Ja. Får jag tillbaka datorn? Nej. Okej då. Men så är det där det kommer. Fastnade. Ja. Jo, du visste, du hörde ju. Men det kommer. Många äldre är ju lite rädda för den nya tekniken och jag tycker det är tråkigt. Själv har jag lagt ner väldigt mycket arbete på att, så att säga, datera upp mig. Och de som inte orkar sätta sig in i allt nytt ska veta att vi är en handfull demokrater plus 50 som gärna gör det åt dem. Men den är ju stulen. Men du lovar ju. Ja, men lova. Tänk om jag skulle hålla allt jag lovar. Jag skulle pappa är politiker. Hej. Hej, Gunnar. Ja, nej. Det är klart. Pappret är påskrivet. Jag har det i min hand här. Ja, du sitter på motorvägen om 2 minuter. Själv sitter jag upp i soffan och löser korsord. Ja. Ja. Hejsan, hur gick det, hörru? Hörru du, det är lite dags att skynda på sig upp. Jag har ett papper här som är lite viktigt. Kan du se? Om jag går nu, tror du att du kan ligga kvar? Okej, vi säger det. Topp. Hej, så du tjänar. Vilken lördag, oj. Här går allt slag i slag. Det är mycket pappersarbete nu. Har du sett min kollega? Hon gick för att leta efter dig. Efter mig? Alltså, nej, tyvärr, det har jag faktiskt inte gjort. Men jag ska säga till om det dyker upp någon misstänkt. Misstänkt? Vadå misstänkt? Nej, jag ska rapportera. Jag ska säga till om det om jag ser henne. Pappa! Jaha. Ja, det här är min dotter Frida.
Och det här är Antonsson från IT-enheten som kontrollerar datorerna som man kan få böta om man inte sköter dem. Så att, ja, jag ville bara att ni skulle veta vilka vi är som springer omkring i korridorerna. Och... Pappa Jöge är här. Ja, just det. Han la sina pengar. Ja, just det. Vad är det du säger? Ungarnas slanguttryck, jag förstår inte ett ord de säger. För datorn. Datorn, ja. Du får ursäkta, det är lite genärkt, men hon yrar lite grann ibland. Så att jag... Pappa? Nu är du tyst så att du inte överansträng mig. Men pappa... Tyst, säger jag! Och spänn av lite grann. Ursäkta du mig, jag ska bara ta och lägga henne i sängen här. Sen hon smittar ju något så förskräckligt. Så. Jo, kollegan. Inte sett. Nej. Här är du. Sjuk, vad pratar du om? Jag? Vet vem som står där inne? Ja, det framgick ganska tydligt. Ja, men ändå så står du... Ja, det är inte klokt här. Nu får du säga till när jag att du inte vill ha den. Han får ta tillbaka den. Ja, vad är den då? Okej, stå still. Rör dig inte ur fläcken. Jag har råkat knocka henne med Fridas stulna dator. Herregud, det är bara 3-4 åtalspunkter bara det. Jag kommer få sitta inne som politisk fång i flera år. Men Theo, vi kan inte låta henne ligga här. Och pappa, han är vansinnig där uppe. Vi gör så här. Du hämtar en fuktig handduk och jag går upp till Gunnar. Jag måste bli av med den här först. Okej, skynda på nu. Jöge. Ja, det är så mycket. Ja, har Frida berättat allt? Du är lite speciell. Ja, så väl. Nej, men alltså, om datorn. Hon vill inte ha den för att den är för billig. Du kan få betala mer om du vill. Det är, nej, men det handlar inte om det utan det handlar om att hon vill inte ha den. Hon vill lämna tillbaka den helt enkelt. Det är inte alls. Det är du som vill. Vi kan inte ha en stulen dator. Kära vän, lyssna på mig nu. Jag har ett parti, jag har fru och barn, jag har en svärfar som sitter och väntar på ett papper. Och han har profilerat sig i rättsfrågor och vill värna äganderätten. Förstår du vad jag säger? Ta den här och stick! Yeah. Ja. Ja. Du har en pappa som kan handskas med kriminella, den saken är klar. Ja, jag är på väg. Kom. Vad fan? Vad är det som har hänt? Theo, tänk nu på det här med sanningen. Mm. Okej. Okay. Ja, det här är... Det är lite pinsamt helt enkelt. Men det var så att jag kom gående här med en dator som i hand. Ja, datorn är inte mindre, spelar ingen roll. Och sen så hampade sig så konstigt så att, ja, du svimmade. Svimmade? Ja. Du kanske är utbränd lite över. En liten grej till bara. Ja, där är det Gunnar. Jag har letat precis överallt. Theo, ja? Avtalet. Ja? Har du det eller har du det inte? Jag har avtalet. Jajamän, det har jag här. Det är både utskrivet och påskrivet. Herregud, människa. Du sa ju att du hade läst. Ja, visst. Berätta för mig kortfattat vad det handlar om. Ja, du... Gunnar säger så här att... Jag tycker kanske att det är svårt att i några futtiga små ord sammanfatta ett sånt komplex skrivelse. Det är skillnaden mellan ett mejl. Och ett bifogat dokument. Jajamensan, absolut. Visst, här ser du. Här kommer avtalet. Vänligen skriv ut och skriv under. Gunnar. Ja, jag tycker det är både informativt och välformulerat. Om 2 minuter ska jag sitta där nere i taxin. Ja. Du skriver ut dokumentet nu. Ja. Det ordnar jag, Gunnar. 2 minuter! Ja, absolut. Minst.
Frida. Har du Jökes nummer i den där? Ja, bra. Ja? Jag måste prata med honom. Hallå? Ja, hej vännen. Eller, ja, vad säger ni? Hej kompis. Urdu, det här är Theo Rosén, Demokraterna. Du, det blev tydligen ett litet missförstånd här mellan dig och mig. Jag är rädd att du tolkar det som om jag inte ville ha tillbaka datorn. Men nu gör vi så här, nu stryker vi ett streck över det. Så att om du kunde komma tillbaka med datorn vore det jättebra. Ja, det kommer bli lite svårt nu för att jag har precis sålt till en kille nere i Järntorget så... Mamma i telefon. Hon säger att Antonsson undrar vad som hänt med Krantz. Theo! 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 Ja, fortfarande Arlanda. Nej, skitsamma. Kör, vad fan. Det är långt bort. Så gör vi det här. Ja, hur det känns att ha Gunnar som svärfar, det är ju naturligtvis fantastiskt. Det är ju jättepositivt för mig som partiledare att ha någon med sån enorm erfarenhet och kunnighet att få luta sig mot. Och vi har en väldigt rak och fin relation. Konstruktiv och positiv. Ja, det kommer nog komma en dag när även jag vill sätta mig ner och sammanfatta min politiska gärning. Och jag tror att det är många som är nyfikna på vad jag gjorde egentligen.